2, 3. Ja, men då tittar vi på det här rullstråk på en sträng. En bra övning kan göra att man tar, man spelar på 2 strängar först. Och så binder man så här. Ja, bind. Och då blir det som en 8 när man ritar handen så här. En sträng bara.